Selina stranden. Utanför Malmen, utanför Köping, så ligger den här 5 km utanför Aviles. Så det är Aviles huvudstrand. Det verkar som de boxerar in ett fartyg här i hamnen framför den lilla fyren här vid Aviles. Så surfarna kanske får flytta på sig, jag vet inte riktigt. Nej, de är på den andra sidan någonstans där. Några kilometer nog, och det surfade idag lite disigt men lite skönt, så då bränner man inte upp sig. Men idag, den här onsdag innan Sverige ska spela semifinal mot Holland i Lyon i fotbolls-VM för damer, så tar jag det lite lugnt och laddar här vid Kantabriska sjön. Början på, eller det kanske inte kallas Biscayabukten, där Asturiens kust i alla fall. Den kommer ner in mot Kantabrien, och Basken är väl den mera Biscayabukt än den kallas. Men det är fantastiska stränder och en dröm för de som vill surfa. Och den gröna kusten kallas den, Costa Verde. Det märkte jag inte nå av att det skulle vara lite mulet och regnigt när jag var här i september och gjorde det. För då var det en exceptionell sommar även i Sverige. Men nu har det varit lite svalare, och det är så skönt att det inte blir så där jättehett när man är ute och promenerar. Det var värre i september, och jag får säga på en Caminos, medan fartyget boxeras in här i surfarna surfare.